Hej allesammans och välkomna tillbaka till ytterligare en adventskalenderöppning. Idag ska vi öppna inget mindre än Lush adventskalender. Jag har redan öppnat en adventskalender från Lush live tillsammans med er här på YouTube. På måndagar vid klockan 19 så öppnar jag kalendrar live om det finns sådana att öppna. Och jag öppnade då vid förra tillfället, om jag inte missminner mig nu när den här videon går upp, är en utav Lush. Och det här är deras klassiska lilla lod. Här är lite instructions, lite information, I don't care. Och det, åh gud, det doftar parfymfabrik. Och det här är alltså deras stora vanliga 24, 25 adventskalenderöppning. Om ni tycker att jag snövlar, hostar, snorar, jag ber om ursäkt, jag är sjuk, men jag vill ändå öppna lite adventskalender. Jag kan inte vara sjuk för alltid. Så, här är vi nu. Och ni får bara leva med det. Idag ska vi öppna Lush adventskalender. Och jag vill också bara meddela er att en av er kommer få chansen att vinna den här i år. Jag har fått den här ifrån Lush, men jag har också beställt en specifikt till en av er. Så i år kan en av er vinna hela innehållet i Lush adventskalender 2024 här på YouTube. Alla regler för hur ni kan vinna står nere i min beskrivning och du tävlar enkelt nere i mitt kommentarsfält. Om du inte vill tävla, that is fine. Men om du gillar adventskalender, smink, skönhet, vloggar och så vidare, så vill du prenumerera. Du vill inte missa allt det roliga vi håller på med år och dag här på den här kanalen. Nu kör vi, jag ställer något så här tror jag. Nu kör vi! Säg det igen, nu kör vi! Jag älskar ju Lush, jag älskar badbomber. Den som jag öppnade live var bara badbomber eller badgrejer. I den här så brukar det vara lite mixat, men såklart, det är ju Lush grej, så det är ju mycket badbomber såklart. Okej, lucka nummer ett. Här är en badluring. Det här är, åh vilken tjusig. Det här är en snow globe. Och det här är en, åh gud vad gott den luktar. Okej, jag vill också säga det att mina doftsinnen är kanske, jag har behövt vänta några dagar för jag har inte känt någon doft, men nu är den tillbaka lite grann. Men jag kanske inte säger hela sanningen om saker luktar doft eller om saker luktar gott eller inte, för att jag kanske, det kanske är helt skevt. Så ni får helt enkelt ta mig för vad det är. Och det här är alltså sjuka Margaretas åsikt om det doftar gott eller inte. Den här luktar i alla fall jättegott, väldigt starkt. Det här är en badbomb som man lägger i den. Det blir färg, doft och så vidare. Jag sätter den här borta i badkaret. Om ni undrar så har jag också en lösårsfläta som jag är besatt av, som jag hela tiden går runt så här med. Okej, lucka nummer två, den har vi närmast här. Det är någonting som inte luktar gott ifrån den här, den whiffar. Det här är en bubble bar. Det känner man lite på, det här är kanske inte så bra att jag doftar på, insåg jag. Jag är allergisk mot kanel för er som inte vet det. Och jag är ganska säker på att det där är en kanelprodukt. Och jag är då allergisk, jag måste bara ta reda på det så att jag vet om jag ska få panik. Ja, det är det. Okej. Lite panik. Jag ställer bort den här långt åt helvete. Inget pillar sig i ansiktet nu, det blir jättebra när jag är förkyld. Okej, jag antar då, jag är allergisk mot riktig äkta kanel eller vad man ska säga. Det finns jättemycket syntetiska. Och jag kan bara gissa att de kanske har äkta kanelen där. Det blir inte bra om jag får en allergisk reaktion. Då kommer ni antagligen inte få den här videon. Så om ni har sett den här videon, då har jag antagligen inte dött. Which is good. Okej, vi fortsätter vidare. Jag vågar inte prata om det, det är en bubble bar. Och det är lite skillnad, man håller dem under vattnet. Och inte... Här är en burk. Man håller dem under vattnet och lägger inte i badet, så kan man använda flera gånger. Det här är Sleepy Body Lotion. Jag gillar verkligen body lotion ifrån Lush, men Sleepy har aldrig och kommer aldrig att vara min personliga favorit. Det är en väldigt, väldigt kryddig så här lavender, kamomill kind of girl doft. Den här finns i alla möjliga produkter, från kroppskräm till badgrejer till dofter, alltså you name it. Put upp allting, och det är en väldigt populär doft, den är bara inte för mig kan jag säga. Det här börjar ju lite bumpy, bra produkter men lite bumpy. Det här är också en ganska dyr kalender som jag vet att många av er uppskattar. Här har vi en scrub! Vi har fått deras Merry Christmas Lip Scrub och alla älskar väl ändå Lush skrubba. Jävlar vad det luktade gott! Oj, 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 skiboyski vill jag bara säga. Vad doftar du? Jag spoilar tyvärr lite för mig när jag tittar på den här. Men om jag ska vara helt ärlig, jag har öppnat så många Lush adventskalendrar genom åren att jag blir inte så superchockad anymore. Nu ser jag någonting som jag definitivt vill ha. Berry, orange och more. Fruity, sweet scrub. Den här luktar jättegott.
Jag kan säga också, man får inte äta läppskrubbar, hörni. Typiskt dåligt, men de här är jättegoda. Oj, oj, oj. Man kan äta dem som godis, men gör inte det. Det är inte bra att äta läppskrubbar, hörni. Okej. Åh gud, den var så god. Alltså, petition för Lars att göra godis, alltså. I lucka nummer 5 så har vi en badbomb till. Och den här är den som jag kände var så här. Det här är inte min vibe. Det är jättesvårt att veta om det här är för att jag är sjuk och så. Du vet, doftsinnet går all bananas. Men den här heter i alla fall Lil Lush Pad Bath Bomb. Fizzy, fragrant, sweet and spicy. Det låter ju som något jag skulle tycka om. Och när jag öppnade den här i Lush, den andra kalendern, då tror jag att den här var där i. Och då tror jag att jag tyckte om den. Så det kanske bara är mina sinnen som spökar med mig. Lucka nummer 6. Där har vi också. Ah, en till lipmask har vi fått. Wow! Vi fick ju då lipscrubben i den där som jag åt. Det här är Snow Fairy lipmask. Och Snow Fairy är ju min absoluta favoritserie. Alltså på en nivå att Fredrik varje år köper de här stora big ass Snow Fairy kitten åt mig. Alltså det här är definitionen av typ så cotton candy. Jättesött, jättesöt doft. Helt otrolig. Har aldrig testat läppmasken. Undrar om den är ny. Okej, okay. Älskar Snow Fairy, det gör mig very much happy. Vi ska se här i. Här är en tvål tror jag. Det känner man på the consistency. Ugh. De är lite så här. Alltså en tvål har ju en speciell konsistens liksom. Och det har lite klistrat här. Den har nog varit lite varm tror jag. I leveransen. Det här är en hård tvål, alltså med andra ord en, du kan använda den både i duschen givetvis men också vid handfatet och så. Luktar jättegott, väldigt så här skogigt. Det står Christmas Lights Soap. Trees and Pine. Och det är verkligen precis vad den luktar. Luktar jättegott. Den där tror jag Fredrik kommer tycka om. Den sätter jag nog på hans tå tror jag. Because he will really like it. Lucka nummer 8. I lucka nummer 8 så har vi en bubble bar. Den här luktar vad heter det, sköljmedel för mig. Det här är en bubble bar. Och man märker det på konsistensen hur de är. Bubble bath bombsen är liksom lite mer. Det här är lite mer. De är lite mer smular sönder. De här är lite mer kompakta och nästan lite krämiga i konsistensen. Och bubble barsen kan man ju då sätta under vattenkranen. Och så tar man bort den när man har fått tillräckligt mycket skrubb, låter den torka, så kan skrubb tillräckligt mycket bubblor. Sen tar jag bort den och kan använda den nästa gång igen. Den här heter Dorothy Bubble Bar. Sweet fig och lang lang. Jag känner ingen fig och ingen lang lang, men jag känner att den doftar ganska gott. Så den luktar säkert jättegott. Jag älskar ju att bada. Det är det bästa jag och Fredrik vet. Så badbomber går åt det här huset. Och Lush kanske har de dyraste badbomberna, men de har också marknadens bästa badbomber. Och det tar jag gift på. Så om du har någon i din närhet eller du själv som älskar att bada, då är en Lush kalender ett måste alltså. Okej, ett måste är väl att ta i. Här har vi då en till badbomb. Och det här menar med att det blir liksom lite så här pudrig, ser ni, när det är badbomber liksom. Och det här är ju en classics. Det här är en sån här som blir, den heter Intergalactic Bath Bomb. Och den blir asfin i badet. Luktar också kanoners. Jättegott! Jag vet inte vad det där var för nummer, jag har absolut ingen aning men jag ska nog komma på det. Det känns som att vi bara är här uppe, vi behöver inte vara här i den. Var det där 9 då? Då har vi 10. Det är skönt att de är uppdelade. Åh, det här är en pinguin. Det här är ju en klassiker som jag tycker jättemycket om. Den här är ju, eller okej, det här är en klassiker som alla tycker jättemycket om och jag älskar hur den ser ut vill jag bara säga. För att Penguin Bath Bomb har den här, den är väldigt väldigt citrusig och väldigt fräsch. Luktar jättegott, men den har lite så här sleepy-ish doft. Så att jag kan få lite ont i huvudet av den här, men den är jättefin i badet, doftar helt otroligt. Och det bästa med badbomberna från Lush är ju att de doftar så otroligt mycket, så otroligt länge. Alltså, älskar. I'm so excited! Vi har 11, 12 och 13 kvar här uppe i hörnet. Först så har vi en bubblebomb. Och det här är också en sån här. Det här är julmotiv. Gud, den här kommer Fredrik att gilla. Snowdrift, och den har eukalyptus och pepparmint. Den här ska jag definitivt spara till Fredrik. Jag känner ingen pepparmint, jag känner ingen eukalyptus. Men det är väl förkylningen som har tagit mig. Jätte, jättegullig. I love that for us.
12:an är nedanför och 13 är ovanför. Vi ska se. I 12:an så har vi en Drummers Dreaming Shower Jelly. Har ni någonsin testat en shower jelly ifrån Lush? För de är så här, ser ni? Alltså de är så jävla äckliga. Men de här är faktiskt helt fantastiska. Jag ska göra så här, ah fuck it. De kommer liksom ut, ser ni? Jingle jingle jingle. Alltså, den här luktar helt otroligt. Vad ska du dofta? Det vet jag inte. Men den här luktar så jävla gott. Luktar typ kaksmet. Med nötter i. Nej, jag vet inte. Jag måste bara se om det står. Grapefruit, davana och fresh peach juice. Okej, okay, jag tror att mina syften, eller mina dofterlökar, vad fan heter det? De är helt åt helvete idag. Jag lägger den här shower gelen på mitt ben. Ska ändå duscha sen. Okej, okay. Sista luckan på översta är då 13. Och där har vi en bubble bar. Fan, en del bubble bars ifrån Lush är inte vackra. Så man bara, förlåt, men vad ska det här vara liksom? Vissa är så jävla fina och vissa är liksom så här. Ja, vi hade lite sladder över. Oj, vad gott den här luktade. The Magic of Christmas Bubble Bar. Spicy och sweet scent. Alltså, det säger ju mig direkt, alltså. Men vad jag känner så luktar den jävligt gott. Jag kan säga det generellt, alltså. Prylarna från Lush luktar så jävla gott. Okej, okay, vi har den här lite avklarad, så jag... Oj, det är badbombsgrejer här över hela. Hela mitt hem kommer dofta Lush efter det här. Efter att jag öppnade... Förra Lush-kalendern ska jag säga att hela mitt hem doftar fortfarande Lush. Så nu kommer vi verkligen dra upp här. 14 har vi här borta. Vi ska se vad som gömmer sig i lucka. Nummer 14. Ingenting. Jaha. Jo. Det är en tvål. Men han låg liksom mot botten så jag trodde bara att luckan var tom. Okej. Okay. Här har vi då en till tvål. Jag såg inte den sidan. Ser ni? Det är en intorkad... apelsin eller nå. Nu ska vi se här vad du kan vara. Red Rooster Brazilian Orange Oil. Gud, den luktar jättegott. Okej. Okay. Trevligt, trevligt. 15. Det är väldigt mycket sånt här papper. Här har vi en burk. Vad är det här då? Det här är Yognog Body Lotion. Oj, oj, oj. Min vän Emma älskar den här. Varje gång jag tänker på Yognog så tänker jag på henne. Vi har varit på Lush-butiken så många gånger tillsammans i Göteborg. Och varje gång som jag den här finns att köpa så tänker jag på henne. Och jag blir alldeles varm i kulan så att säga. Jätte, jättehärlig. Okej. Okay. 16. I 16 så har vi en duschgel. Och vi har deras Sleepy Bear. Oh no. Another Sleepy. Alltså jag vet att det är så många som älskar Sleepy. Alltså missförstå mig inte. Sleepy jag måste vara en av deras absolut bäst säljare. Men det här är. Fast den luktar inte. Ja, det är ju det här då ju. Jag tror att den här inte är bara Sleepy. Utan den här heter Sleepy Bear. Och min spontana tanke är att den här doftar mycket mer lavendel. Än vad den vanliga gör. Den är också lite skimrig. Jättefin. Älskar duscharna. 17. 17. Här har vi en till duschgel i Rose Jam. Floral Fragrance. Turkish Rose. Oj, vad gott. Om man gillar ros så kommer man att älska den här. Det här är inte klassiska, ni vet så. Äldreboende rosen. För er som har jobbat inom det någon gång vet precis vad jag menar. Utan den doftar typ lite mer kryddig ros. Men vi litar inte på mig idag. Jättefin. Älskar shower gelsen. 17, 18. Oj, den här gul. Åh nej. Den har gått sönder. No. Kom igen. Små bitarna. Alltså fördelen är att jag kan bara slänga i de här baden som det är. Här på toppen så ska det vara en stjärna. På den här bollen. Den här luktar så gott. Den här luktar nog godast i mitt sjuka tillstånd. Idag, det här är mycket citrus. Det här måste vara, nu ska vi se här. Lilla kärna, jag bara sitter här och bara. A Gold Star Bubble Bar. Olibanum och Sandalwood. Mm, den här kommer gumman att använda först. Eftersom den är
Kanske idag, ärligt talat, för jag behöver fan duscha så jag kan lika bra bada. Älskar en bra badbomb. 18 var det, 19 har vi här då. Apropå en bra badbomb. Här har vi en klassisk badbomb då. Det andra var ju en bubble bar. Det här är Snow Fairy, eller? Åh. Alltså jag kan inte beskriva med ord. Om ni gillar söta parfymer eller dofter, då finns det ingenting på hela marknaden, på alla märken någonsin, som Snow Fairy. Och Snow Fairy är bara helt sjuk. Den är så söt. Den finns ju också som en så här mist liksom. Älskar. Och 20. Hot Toddy Scented Candle. Jag brukar inte få ett ljus. Åh, den här kommer jag att dö av, tror jag. Åh nej. Den här kan jag inte dofta på. Det här är också kanel. Det här måste kolla på ingredienslistan och se. Doftljus kan funka, vill jag säga. Jag vill säga att jag tror inte att jag kommer... Jag dör inte av att vara i samma rum så här. Tror jag. Men jag får absolut inte få i det på något vis. Jättekul med ett ljus. Alltså verkligen jättekul för Lush. Jag hoppas att jag kan tända det. Det såg ut och luktar jättegott. 21. Det är en liten pepper cane. Den låg på sidan. Det här är också en klassisk Lush julgrej. Det här är pepper canen. Den doftar pepparmynta. Och den luktar precis som polkagris liksom. Och den är helt fantastisk. Det är en bubble bar. Jag vet av erfarenhet att den här håller typ 4 bad. Jag håller den under tills jag är nöjd. Tar bort den. Lägger den någonstans så att den får torka så att den inte ligger och luckrar upp. Och sen gör jag det så tills den är liksom färdig. Och den här är bara så god. En av mina absoluta favoriter på Lush. Fredrik köper flera varje år liksom när vi är på en Lush-butik. 22! En liten bodybomb. Oj, jag får nog fuska upp den här lite från sidan. Åh, den är blå. Det här tror jag är en skattgrej. Det här är alltså, man ser det på dem ofta när man satt ihop dem. Att den kommer att spricka och så släpper den ut någonting i mitten. Det här är en badbomb. Åh, jävlar vad det luktar illa. Magic Bath Bomb. Basilika, pepparmint och ros. Wow. Oftast så har den som sagt någonting i mitten. Ibland så släpper de saker med typ en liten tvål i mitten. Och du vet lite så. Det här kan bara vara också att den har en rolig färg i mitten. Men den är liksom två stycken som är ihopsatta. Den luktar väldigt, väldigt mycket basilika tycker jag. Och det vet inte jag om jag vill ha i botten. Kanske. Jag får se när jag är frisk om jag kan avgöra. Ja! Snow Fairy! Vi har fått en mini shower gel i Snow Fairy. Och jag säger det igen. Åh! Det luktar så jävla gott. Jag har inte haft någon på ett tag. Så I'm excited about it. Jag köpte ingen stor förra året. Jag brukar köpa de största. Men jag köpte ingen förra året för att jag hade liksom ganska mycket kvar. Men nu har den tagit slut sedan flera månader tillbaka. Och nu ångrar jag att jag inte har köpt den. Så gumman ska ge sig på jakt efter Snow Fairy. Närmaste Lush. Jag ska till Stockholm någonting och jobba. Och då ska jag gå till Lush och köpa det. Åh. Kolla vilken gullig liten tomte. Tomte, tomte. Och du luktar gott. Oj, jag fick en liten mun. Father Christmas. Blushing red cheeks, bla bla bla. Holy Green Center. Luktar skitgott. Amen, balls. Okej, vi är på lucka nummer 24. Men det är ju 25 luckor i Lush adventskalender. Och nästan alla år. Och då vill jag säga nästan alla år så har vi fått en parfym här. Och jag älskar att få en parfym. Så jag hoppas verkligen att det är här i. Men ja, det är det. Oh, vad har vi fått? Vi har fått Magic of Christmas har vi fått. Och jag blir bara så glad. Alltså, Lush har otrolig kvalitet på sina parfymer. Innan jag sprutar den, jag kan inte utsätta mig för mer kanela. Så jag måste bara... Den tog inte med här. Jo, det gör den. Heartwarming Cinnamon. Clean Grapefruit och Pettigrain. Då vågar jag inte spruta den. Jag måste dubbelkolla om det är... Den typen av kanel. Det står dock kanelbladsolja. Det känns som att det är det jag är allergisk mot. Jag måste dubbelkolla mot mina papper. För jag har ett så här fullt. Alltså jag har fått ett fullt fuskpapper. När det inte står liksom cinnamon, alltså e-numret eller du vet typ så. Så kan jag fuska. Men en parfym nonetheless. Jävligt roligt. Och där hörni, har ni Lush adventskalender 2024. Den är ungefär som vanligt tycker jag. Den är bra, det är en rolig mix. Det är definitivt en dyr adventskalender. Det snackar vi inget om. Men om ni gillar att bada och så, så kommer ni att älska den här kalendern. Jag kan också varmt rekommendera. Den står här bakom mig. Men, jo, ser ni den lite här kanske?
Där är den jag öppnade innan. Och den hade bara badprodukter. Alltså den här typen av badprodukter. Så om du föredrar det så kan du kika in den liven. Eller kika in den på Lush hemsida. Jag har inga reklamlänkar till Lush. Men det är bara att gå in och handla där precis som vanligt. Tack för att ni kikade på dagens video. Glöm inte bort att tävla om ert exemplar. Ert exemplar har inte kommit hem till mig än. Så jag bara hoppas att allt går bra. För att Lush har ju förköp på sina adventskalender. Så att man får en fräsch kalender till jul. Det är ju viktigt eftersom Lush produkter är färskprodukter. Så jag har köpt den till er i alla fall. Jag hoppas att den kommer som den ska. För då kommer den att få komma hem till en utav er. Glöm inte bort att prenumerera. Glöm inte bort att tävla. Och sen så syns vi igen i min nästa video. Bra, hejdå.